mammas panikattack. Olycksplatsen ligger på andra tvärgatan till vänster. Patienten är akut behov av... Vad händer? Kollar du upp felet, Ted? Okej, Tina. Jag kollar tekniken där bak. Vad konstigt, Tina. Ena stunden hörde jag radion och i nästa stund ingenting. Säkringar, okej. Okay. Strömförsörjning. Vad har vi här då? Minns du att precis samma sak hände dig för en vecka sedan, Anna? Jag hoppas att det inte är något farligt. Japp, sådär Anna. Det var en lös kontakt. Samma grej som hände förra veckan. Tack, Ted. Jag tror att det är dags för en kontroll, Anna. Varför? När Ted hade lagat mig så kom vi ju fram utan några problem. Ja, det gjorde vi. Men glöm inte bort att alla utryckningsfordon måste vara i toppskick. Säger du att jag inte duger för det här jobbet, Tina? Det är inte bara den lösa kontakten, Anna. Ah. Det är komradiosystemet också. När det slutar fungera som det gjorde i morse kan inte vi ta emot nödsamtal. Och det betyder att vi inte kan göra vårt jobb. Tänker ni göra er av med mig och skaffa en ny tjusig ambulans med ett bättre komradiosystem, Tina? Såklart inte, Anna. Men var inte orolig. Du behöver bara kontrolleras och det gör jag direkt imorgon bitti. Tänk om jag inte klarar kontrollen. Då blir jag arbetslös. Jag kommer inte vara Anna ambulans längre och... Jag är så nervös. Anna är borta! Tror du hon har blivit stulen? Bäst att jag ringer Bobby och polisgänget. Vi måste börja leta. Sök Anna, Timba. Sök! Håll utkik efter Anna ambulansskot. Ser du något, Peter? Hon syns inte till. Har du sett Anna, Fanny? Nej, tyvärr. Var har hon tagit vägen? Var är du någonstans? Ni skrämde mig. Du skrämde oss också, Kalle. Jag letar efter Anna. Ja, vi också. Så du har inte sett henne? Nej, men jag hittar henne. Lita på mig, för jag är den bästaste letaren i vännernas stad. Jag hoppas bara att någon hittar Anna snart, Ted. Du har inte sett till Anna, Raff. Vad kan hon vara, My? Om jag gömmer mig här så behöver jag inte göra någon kontroll, kanske. Och jag vill inte lämna vännernas stad. Anna, det är Harry! Hör du mig? Peter till Anna, var är du? Anna, säg någonting! Om jag säger vad jag är så kommer de att hämta mig och då måste jag gå på den där kontrollen. Och... Om jag gömmer mig här inne så kommer ingen att hitta mig. Anna, var snäll och ta kontakt på en gång. Vi har kört runt i stadskärnan nu 3 gånger. Inte ett spår av Anna. Hej! Sett något, Kalle? Nej, men bara lugn. Jag hittar Anna, för jag är den bästaste letaren. Hallå? Hallå, polis? Vännernas stads polisenhet. Tack och lov. Ett barn har ramlat och slagit i ryggen i vänskapsskolan. Jag har försökt kontakta ambulansgänget men har inte lyckats. Så nu ringer jag er istället. Ta det lugnt, vi är på väg. Ursäkta, vi måste till skolan, Kalle. Det låter som ett sjukhusfall, Ted. Är det en ryggskada så måste ju patienten ligga still. Vi behöver en bår. Anna, det är Ted.
Anna, vi har ett allvarligt akutfall. Jag vet att du inte sviker oss. Anna, vi är i desperat behov av båren. Jag måste svara. Jag kan inte gömma mig i skogen när någon i vännernas stad behöver min hjälp. Anna till Ted, jag hör dig nu klart och tydligt. Anna, jag visste du skulle ställa upp. Ge mig en exakt position för olycksplatsen, Ted. Du måste komma direkt till Annas kområd, jag har helt lagt av. Jag hann inte ens berätta vart du skulle. Så vad gör vi nu? Man får göra sitt bästa i situationen, Tina. Jag måste hitta patienten som behöver min hjälp. Det här är så fånigt. Jag har ingen aning om vad alla är. Tina hade rätt. Jag behöver nog en kontroll. Vad har man för nytta av en ambulans som inte har en fungerande komradio? Vi får helt enkelt klara oss utan båren, Ted. Men du har ju lärt mig att aldrig lyfta någon med ryggskador, Tina. Jag vet det, Ted. Men vad ska vi göra nu utan båren? Jag kan inte fatta att Anna sviker oss precis nu när vi verkligen behöver henne. Anna! Stopp! Anna! Stopp! Hela vännernas stad är ute och letar efter dig. Och jag letar efter Ted och Tina. De har fått larm om en nödsituation, men jag vet inte var de är någonstans. Jag vet exakt var de är. För jag är smart och vet såna grejer. Var, Kalle? Var? Följ mig, Anna. Jag är den bästaste ledaren i vännernas stad. Jag följer dig, Kalle. Jag följer dig. Aj. Var inte rädd. Du kommer snart må bättre. Tina, finns det något vi kan hjälpa till med? Tack, men det finns inget att göra, Therese. Hej! Anna! Jag hittar Anna! Jag hittar Anna! Jag var duktig och jag som ledde den hit. Tack, Kalle. Det var väldigt duktigt. Ja, jag vet. Jag är bästast. Jag visste att du inte skulle svika oss, Anna. Hjälp oss att köra patienten till sjukhuset nu. Aj. Du är i trygga händer. De tryggaste i vännernas stad. Vad bra att du kom tillbaks, Anna. Det var väldigt, väldigt dumt av mig att sticka överhuvudtaget, Bobby. Ta det lugnt, Anna. Ted är snart klar med kontrollen. Men tänk om man hittar något fel på mig då, Tina? Då fixar han det. Så enkelt är det. Olja bra. Bromsa bra. Vattennivån bra. Däck. Utmärkt. Nytt batteri. Klockrent. Tina till alla i räddningsgänget. Vi hör dig klart och tydligt, Tina. Anna vill prata med er. Jag klarade kontrollen. Yay! Bra gjort, Anna. Du behövde bara ett nytt batteri för att kområden skulle fungera. Med utrustningen i bra arbetsskick klarade du dig i flera år, Anna. Du hade rätt, Tina. Räddningsutrustningen i vännernas stad måste ju vara i absolut toppskick. En ambulans utan komradio är lika användbar som en... Tina utan sitt stetoskop eller Ted utan sina bandage. Ja, det har du rätt i, Anna. Bobbys sandslott. Ah, vilken utsikt. Ah, vilken perfekt dag. Okej, Timba. Vi tar 5 minuters paus. Du, Timba. Spring inte för långt nu. Timba. Verkar som Timba behöver lite fler lektioner i lydnadsträning, Therese. Ja, det har du nog rätt i, Bobby. Hej, Timba! Hej, Timba. Hallå på er. Ute på utflykt? Vi tänker bygga världens största sandslott, Bobby. Det ska ha en vallgrav och ett torn och tinnar. Och titta,
Vi har flaggor också. Kan ni komma och leka med oss på stranden? Åh, det skulle vara så roligt. Men vi måste jobba. Vi måste göra en ny nyckel till Hanna helikopter. Max har den enda nyckeln och... ni vet hur han är. Max tappar alltid bort nyckeln. Precis. Vi ska göra några reservnycklar. Så att vi inte får några mer helikopterbekymmer. Therese, kom och lek lite med oss. Snälla, 5 minuter. Okej, 5 minuter. Inte mer. Stopp, Timba! Stopp! Vad bra, Timba. Jag väntar här. Dröj inte länge. Tack, Peter. Fräckt av Bobby. Gå iväg med min nyckel. Vet han inte att jag har ansvaret för Hanna helikopter? Om det här ska bli det största sandslottet i världen så måste vi nog börja gräva nu ordentligt. Okej, ungar. Ge mig en spade. Jag tänker göra en gigantisk sandkaka längst upp på vårt slott. Wow! Vi dekorerar med flaggorna. Vad fint! Hallå, Peter! Kan du höra mig? Klart och tydligt, Harry. Var befinner ni er? Vågbrytaren vid piren. Har du Bobby där? Han är inte här just nu, men han kommer nog när som helst. Kan du hälsa honom att Björne vill ha sin borr tillbaka nu direkt? Lita på mig, Harry. Tack, Peter. Klart slut. Hörrni ni, vi måste tillbaka till jobbet. Bäst att inte låta Harry vänta, Therese. Ha så kul, hörrni. Det lovar vi. Tack för att ni hjälpte oss med sandslottet. Hej då, Timba. Hej då, Timba. Kom nu, Scoot. Ingen idé att sitta här och sura. Jag letar upp Bobby och tar tillbaka Hannas helikopternyckel. Förlåt, Peter. Vi blev totalt uppslukade av tvillingarnas sandslott. Harry anropade för att säga att Björne vill ha sin borr tillbaka nu. Åh, vad dum jag är. Jag lovar ju att lämna tillbaka den i morse. Vi fixar Hannas nyckel först. Sen lämnar vi borren på brandstationen på vägen hem. Okej, Therese. Hoppas inte Björne är allt för arg på mig. Är du säker på att Peter och polisgänget är vid piren, Harry? Peter sa att han var på vågbrytaren. Konstigt. Therese nämnde att de skulle göra någon nyckel. Hoppas de är kvar där. Jag vill inte ägna hela dagen åt att köra runt i vännernas stad och leta efter min borrmaskin. Martin och Mia bygger ett gigantiskt sandslott på stranden. Och jag ska bygga ett ännu högre som når ända upp till himlen. Slå vad om att du inte kan hoppa lika högt som jag. Wee! Överraskning! Tänkte bara titta förbi och säga hej. Har du tappat något, Bobby? Hannas nyckel. Jag är säker på att jag la den i fickan. Jag hittar den ingenstans, Therese. Kan du ha lagt den på stranden? Jag kanske la den på vågbrytaren när vi byggde sandslottet. Bobby, vi måste hitta den. Hanna kanske behöver rycka ut för att rädda någon. Utan nyckeln så kan vi få stora problem. Det är så synd.
Det var ett så vackert slott. Åh, var inte ledsen, Mia. Vi ska bygga ett nytt slott, ett större ett. Ännu bättre med miljoner flaggor på toppen och Hannas helikopternyckel! Åh, nej! Åh, nej! Ingen Peter här. De kanske fick ett akut anrop. Åh, nej. Ska vi behöva åka runt i cirklar hela dagen? Hjälp! Hjälp! Här borta! Fort, Björne. Tvillingarna är i fara. Stopp, Max! Jag hämtar nyckeln. Jag är den bästa nyckelhittaren i världen. Du kan inte simma, Kalle. Nej. Men om jag kunde simma skulle jag vara en toppensimmare. Gör inte, Max. Havet är farligt. Jag måste få den här nyckeln. Ingenting kan stoppa mig. Vad i all sin dag håller Max på med? Max! Hej, Harry. Vad gör brandgänget här? Martin och Mia är i knipa. Bäst att du sticker ner dit direkt. Hannas nyckel är faktiskt mitt ansvar. Bobby borde aldrig ha tagit den överhuvudtaget. Max har rätt. Hannas helikopternyckel var tryggare hos Max än den någonsin var hos mig. Vad menar du, Bobby? Jag har haft bort nyckeln. Det har du inte, Bobby. Max hittar den. Va? Du måste ha tappat den på stranden. Sen så spolades den iväg av en gigantisk våg. Den var enorm! Åh, nej! Max försöker hitta den nu! Oh, det är hopplöst. Tidvattnet har nog sköljt iväg den jättelångt. Nyckeln är borta, Fanny! Borta för alltid! Ja! Ja! Fortsätt, Fanny! Ja! Så är Fanny! Fick dig! Ja! Vad duktig du är, Max. Bra gjort, Fanny. Inga problem, Harry. Förlåt att jag glömde borren, Björne. Det är lugnt, Bobby. Bra att vi letade upp det, va? Hannas helikopternyckel är faktiskt mitt ansvar. Just det, Max. Så jag fixar en reservnyckel, okej? Okej, Max. Vet du, om jag kunde simma skulle jag nog vara den bästaste simmaren i hela världen. Och göra fjärilsim, framåt crawl, ryggsim. Jag kunde simma hundsim. Den försvunna väskan. Lite högre. Åt vänster. Nej, ditt vänster. Där är det. Är du klar, Björne? Det är jag verkligen. Kan inte vänta. Klar för vad då? Och har du glömt det, Fanny? Björne ska till kusten och ha semester i en vecka. Just det, såklart. Ha det så skönt, Björn. Whoops! Förlåt, Björne. Den liksom bara gled. Men... Vännernas stads brandförsvar? Va? Tom, vi har ett akut larm. Det brinner i skolan. Du bad Tom gå till kaféet och köpa en macka till din resa, minns du? Då får jag väl hantera det här ensam. Då kör vi, hörni. Hallå, låter som... Förlåt, Jenny! Björne! Ledsen, har inte tid nu. Vi måste jobba. Om det är eldsvåda kan den inte vara särskilt stor. Var är all röken? Det brinner inte här. Det var falskt alarm. Skolans brandlarm gick igång av misstag. Jaha, ja, det är sånt som händer, antar jag. Hjälp! Hjälp mig ner! Jag är fast! Vad gör han där uppe? Ja, när vi hörde brandlarmet fick Kalle panik.
Han trodde att taket var den säkraste platsen för att undvika elden. Och nu kan han inte ta sig ner igen. Inte allt! Jag skulle bara... Sitt kvar, Kalle. Vi ska snart få ner dig. Kom igen, hörni. Absolut, Björne. Okej, Fanny. Det funkar inte. Jag får den inte längre upp. Den kommer inte att räcka. Hjälp! Jag kommer bli fast här för alltid. Adjö allihop. Trevligt att lära känna er. Och snälla, berätta för alla att jag var modig in i det sista. Kalle, fast på taket. Lugn bara, Björne. Jag ska säga till Max och Hanna på en gång. Hörde du, Max? Vi behöver din och Hannas hjälp att rädda Kalle. Om du inte råkar tappa bort Hannas nyckel igen. Såklart jag inte har tappat den. Den är precis här i min fick. Toppen. Vad var det jag sa? Det är lugnt. Nu minns jag. Jag la den på ett säkert ställe i min koja. Så att jag aldrig tappar den igen. Vi måste åka. Nödsituation. Ja, Kalle är fast på skoltaket. Han kan ramla när som helst. Max och Hanna till undsättning. Vart ska vi, Max? Till skolan. Kalle är fast på taket och vi är hans enda hopp. Lycka till, hörni. Vad är det som händer, Anna? Jag känner liksom en kittling i motorn. Det var bättre. Vad det än var för problem, verkar det vara okej nu. Tack och lov för det. Det höll på att bli en otäck olycka där. Bra idé, Max. Du tog med ett rep. Rep? Vilket rep? Det repet. Vi använde det för boxera den där båten häromdagen. Ja, jag tänkte att det skulle komma till nytta. Fanny, säkerhetsselen tack. Varsågod. Jag kan inte hålla kvar så mycket längre. Bara några minuter till. Spänn fast selen på dig, Kalle. Du kan slippa taget nu, Kalle. Det var kul. Det var väldigt dumt av dig att klättra upp på taket så där. Nästa gång brandlarmet går så får du lugnt följa brandföreskrifterna och inte springa iväg på egen hand. Förlåt. Hej, hej. Har jag missat något medan jag var och köpte smörgåsar? Inte mycket. Och nu ska jag ge mig av på min... Vänta. Min väska. Jag ställde den här. Och i den ligger mina biljetter och allt. Max, jag har ett jobb till åt dig. Okej, Bobby. Det verkar som att en tjuv är lös. Någon har stulit Björnes väska. Jag är på väg, Bobby. Hallå, ungar. Hej, Jenny. Du vet du vad? Kalle blev fast på skoltaket. Och Max och Hanna kom och räddade honom. Jag behövde ingen räddning och jag var inte rädd. Jag skulle precis hoppa ner från taket, för jag hoppar så bra. Du hoppar inte lika bra som jag. Jag hoppar alltid höjdhopp när jag var en liten tös. Jag kunde hoppa så här. Woo! Och så här. Woo! Och så... Inte illa, men jag är den bästa hopparen i vännernas stad. Jag kan... Vänta, Kalle. Jag tror att Jenny gjorde illa sig. Lugn bara, Jenny. Jag ska gå och hämta hjälp.
Nino, Nino. Det ser riktigt illa ut. Jag tror inte att Jenny kommer kunna gå igen. Eller hoppa, eller någonting. Vänta, jag ska ta min medicinväska. Oj då, handtaget gick sönder. Men det kan jag fixa sen när jag kommer tillbaks. Vänta på mig. Åh, jag som ville se operationen. Jaha, det ser i alla fall inte ut så allvarligt ut som Kalle sa att det var. Jag antar att han sa att Jennys ben hade ramlat av. Hej Max. Har inte tid. Jag är på ett viktigt uppdrag. Björn skulle åka på semester, men någon har snott hans resväska. Ni har väl inte sett något, va? Nej. Nej, tyvärr. Det är nog bara en stug. Jag ska sätta på bandage, va? Jag tror inte det kommer göra min vrist bättre, eller hur? Oj, oj, oj. Jag tror att jag just löste mysteriet med den försvunna väskan. Du får allt ta och förklara dig nu, Ted. Allvarligt, Max. Jag vet ingenting om det här. Så hur förklarar du det här? Men du, Max, det här är något sorts missförstånd. Ted skulle aldrig stjäla en väska. Nej! Jag menar, jag trodde det var medicinväskan. Inte trovärdigt. Blev den användbar, Max? Va? Vadå användbar? Vad pratar om i? Väskan där. Jag såg dig och Hanna ta med den från brandstationen tidigare. När ni flög för att rädda Kalle. Du hakade fast den på änden av repet. Väldigt skickligt, tyckte jag. Ah, Max. Hur går det med resväsknapparen? Inte så. Jag menar, lite tramsigt bara. Det verkar som att det var Max som tog den. Av misstag. Ta det lugnt, Max. Såna misstag, det kan vem som helst göra. Åh, nej. Bara Max gör den här sortens misstag. Fluffigt. Ta det lugnt, Bobby. Vi ska snart få igång trafiken igen. Och jag ska prata med kommunen om att få trafikljusen lagade. Oh. Ja, kan jag hjälpa? Oh. Vänta bara tills Martin och Mia ser dig, Fluffis. De kommer älska dig. Oh, aj. Aj. Kalle, men vad... är det du håller på med? Har du hört talas om trafikvett? Ja, jag tänkte... Inte alls! Varje gång du går över gatan så ska du stanna, se och lyssna. Ja, jag vet. Förlåt. Aj. Vi måste nog fråga Tina och Ted om de kan titta på dig. Hej Tina, Peter här. Har ett litet jobb åt er. Ja, vad kan jag... Bobby, det ringer på dörren. Nej, ingen är här. Jag tror det är någon som försöker busa med mig. Så där då, Kalle. Och var lite försiktigare nästa gång du går över gatan, okej? Ja, Ted. Åh, hjälp på att glömma! Fluffis! Fluffis? Fluffy? Fluffis! Nu ska han få träffa Martin och Mia! Hej Ted, hej Tina! Tack Anna! Fluffis! Det här är mina vänner, Martin och Mia! Martin och Mia, möt Fluffis! Han är lite blyg. Kom nu Fluffis, hoppa ut! Fluffis! Han är borta! Fluffis! Nej! Fluffis, vad är du? Han kanske rymde när jag trillade på gatan! Fluffis! Nog bäst att vi hjälper till. Japp, jag tror det. Ja,
Jag vet att du är där. Och när jag får tag på dig. Det hände igen. Såg du vem det var? Nej, Bobby. Jag höll ett öga på Peter och Therese. De har rätt ut trafikstockningen. Max! Max! Wow! Har du något jobb åt mig, Bobby? Kanske det. Det är någon som busringer på dörren och springer iväg. Och du vill att jag ska ta honom. Jag tar uppdraget. Hur ser han ut? Jag har ju ingen aning. Annars skulle jag ha fångat honom själv. Ja, det är förstås. Vänta lite. Jag fick en toppen idé. Oh. Nu har jag dig, din figur. Jag menar, va? Att ringa på och springa iväg är ett väldigt allvarligt brott. Särskilt när man gör det på en polisstation. Men jag gjorde inte, jag menar, jag har inte det. Så dörrklockan ringde av sig själv då, va? Nej, alltså, jag ringde på. Såja, lilla vän. Kalles fluffis är borta. Hans, vadå? Kalles husdjur är borta. Han kom faktiskt hit för att be dig om hjälp med att hitta honom. Åh, jag förstår. Ja, det är sånt vi är till för. Och hur såg, ser Fluffis ut då? Ja, han är helt svart och luden. Och jättefina långa ben och jättestora ögon. Och han är borta. Lugn nu. Problem, Bobby? Lite grann. Ni ska få åka på husdjursjakt. En vad? Kalles husdjur är borta. Han heter Fluffis. Han försvann då när Kalle nästan blev påkörd av er. Det låter som ett jobb för Timba. Fin vove, Timba. Sök, sök. Lugn nu, Kalle. Timba ska hitta Fluffis. Ja. Och under tiden kan väl ni kila bort till brandstationen. Be Björne och dem att hålla utkik efter honom. Tack. Hej då, Bobby. Hej då. Och ett små fötter. De är så mjuka. Och så ser han på en med de där små söta stora ögonen. Och han är alldeles svart och pälsig. Stackars Kalle. Lugnare, Kalle. Vi hittar honom. Hoppas jag. Hej, Peter. Letar du efter Kalles lilla vove? Vove? Jag trodde det var en kattunge, ja. En kattunge. Hör du, Tom? Vi letar efter en kattunge, inte hundvalp. Okej, Harry. Fluffis. Fluffis. Det är jag. Fluffis. Var är du? Stackars Kalle. Förlåt mig. Den här ska nog fånga dörrklockeringen, ska du se, Scoot? Max, vad håller du på med? Jag ska gömma mig tvärs över gatan i den här listigt konstruerade brevlådan. Sen, när den som har ringt på dörren kommer, vem det nu är, wham, så tar jag han. Fluffis! Fluffis! Vi hittar honom aldrig. Vi går och kollar hur det går för Timba. Hej, My. Oj. Hallå, den var ny. Jag antar posten måste ha ställt den där. Undrar var, så det finns den där runt hörnet. Men jag antar att de vet vad de gör. Bästa tömma den, antar jag. Stick iväg! Vem var det? Det är jag! Försvinn! Vem är det? Jag! Går du bara! Jag fattar inte vad som händer. En talande brevlåda. Bäst att Bobby får reda på det här. Fick dig ni? Jenny, är det du?
Ja, det är jag, tror jag. Det är okej, Jenny. Jag fattade första gången. Bobby, mår du bra? Det är lugnt. Max, Max, du kan komma ut. Det fanns ingen mystisk klockringare. Det måste ha varit en trasig ledning. Så... Vad händer här? Vad i all världen? Ta bort den! Ta bort den! Max? Det är Fluffis! Vadå? Det här! Min gullespindel! Fluffis! Jag trodde aldrig jag skulle få se dig igen! Och Max, nästa gång du går över gatan, kom ihåg att stanna, se och lyssna! Se upp för tåget! Anna, är du okej? Ja, varför undrar du det? Ja, det är lite skumpigt. Jaså? Oj, ursäkta, jag mår toppen. Hej då, mamma. Vi ses sen. Se nu upp på järnvägskorsningen och ha så trevligt nu, hörni. Tack, hej då. Hej då. Hej då, mamma. Hej då. Men vad är det med Anna? Hej, vart är ni på väg? Vi ska köra terrängcykling. På berget vid järnvägskorsningen. Kul, det är schysst där uppe. Varför körde du så där, Anna? Hur då? Ja, du vet, stannar och startar och så. Alltså det, nej det är inget. Jag tror att Annas batteri håller på att ge upp. Nej, batteriet är bra. Vi avslutar det här skiftet och kontrollerar allt sen. Mm-hmm. Okej då. Hej då. Hej Max. Du ser nöjd ut med dig själv idag. Hej allihop. Ja, det är jag. Så, tänker du berätta varför? Ja, så du undrar det. Okej. Ni vet att jag alltid har bort Hannas nyckel. Det vet alla här, Max. Ja, grejen är att det aldrig ska hända igen. Wow! Det är inte så troligt, va? Jo, kolla! Tada! Jag har den runt halsen nu, så nu kan jag inte ha bort den. Det är en jättebra idé, Max. Ja, vad skulle egentligen kunna gå snett? Bommen är uppe. Vi kan åka över. Vi borde kliva av och kolla i alla fall. Allt är lugnt. Bobby till Tina. Bobby till Tina. Jag hör dig, Bobby. Prata på. Ett jobb åt er. Det är en bonde som har skadat benet. Kan ni titta på det? Okej. Okay. Var är han? Vänskapsgården. Det är ganska långt från vännernas stad. Det enda sättet att ta sig dit är via vägen som korsar järnvägen. Okej. Okay. Fattar. Vi åker dit så fort vi kan. Kalle! Jag är mästaren. Mästare kraschar alltid. Det är för att de tar risker och provar sånt som ingen annan vågar. Såklart. Hur gick det? Bra! Oh, vad är det? Det är Tuffe. Åh, ja. Järnvägskorsning strax. Förlåt. Ingen fara. Vad är det, Anna? Jag stannade. Ja,
Jag ser det. Mitt på en järnvägskorsning. Kan vi fortsätta? Jag tror inte att det går. Ledsen, Tina. Men jag tror faktiskt att jag är sönder. Åh, Anna. Tina till Bobby. Tina till Bobby. Jag hör dig, Tina. Vi behöver hjälp. Anna har gått sönder på järnvägskorsningen. Kan Peter boxera henne? Sen kan han köra tätt i bondgården. Inga problem, Tina. Peter är på väg. Titta! Vad händer? Jag tror att Anna har gått sönder. Åh, nej! Hon står ju mitt på järnvägsövergången! Tina sa att det var något fel på henne. Tuffe kommer tillbaks. Tänk om han kraschar in i Anna. Han får inte. Kom igen. Vi måste stoppa honom. Vänta på mig! Åh, vi är så otroligt glada att se er. Inga problem. Okej, vinka när du är klar. Åh, nu är vi fast. Förlåt, Tina. Allt det här är mitt fel. Jag borde ha låtit er kolla mig när ni ville det. Men Max och Hanna då? Bra idé, Ted. De kan ta dig till gården medan vi löser det här med Anna. Tina till Bobby, Tina till Bobby. Bobby här, prata på. Bobby, vi kan inte få bort Anna från spåret och hon blockerar det. Kan du be Max och Hanna ta med Ted till bondgården? Ja visst, lita på mig. Okej, Bobby, jag är på väg. Nej, det låter mer som ett får än en siren. Max och Hanna är på väg till er. Och Harry kan dra bort Anna så jag skickar över honom. Tack, Bobby. Jag ställer mig på spåret och vinkar så att han stannar. Nej, det är farligt, Kalle. Man ska aldrig stå på järnvägsspår. Men det är nog bra att vinka. Men om vi vinkar härifrån tror han kanske bara att vi vill säga hej. Okej, så vi behöver flaggor att vifta med. Något som signalerar fara. Var ska vi få flaggor ifrån? Åh, jag vet. Ska bara hämta Hannas nyckel och så åker vi. Åh nej, den är inte här. Åh, var är den? Tänk Max, tänk. Tina till Max, Tina till Max. Hur går det, Max? Dåligt! Det är Hannas nyckel! Den är borta! Men Max, det är inte möjligt! Den är inte på sin vanliga krok! Max! Den borde hänga Max, där! Max, lyssna! Vad är det? Du har nyckeln runt halsen, minns du? Halsen? Ja! Så var det! Förlåt! Ja. Att ha nyckeln runt halsen är ett bra sätt att inte tappa bort den, Max. Jag tror det. Vilken tur. Max kommer snart. Och Harry är på väg hit. Allt kommer att bli bra. Åh, Tuffe! Han kommer på spåret! Ta mig härifrån! Snälla! Nu! Stopp! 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 Oh! Kan jag öppna ögonen nu? Ja! Bra! Tack och lov för det. Neråt nu, Hanna. Fort till bondgården. Okej. Tack, Max. Färdigt, ja. Tack så mycket. Men du, Tina, hur kunde Tuffe lyckas stanna i tid? Mino, Mino. Var det ni som varnade Tuffe? Ja,
Vi såg er där uppifrån. Sen cyklade vi ner och vinkade till honom. Tack. Tack snälla allihopa. Tina, patienten mår bra. Han har fått första hjälpen nu, så vi åker till sjukhuset och kollar lite till. Tack Ted. Och tack allihop. Fick ett bra samarbete. Mino. Kalle hjälper till. Kom igen då. Skjut. Ja! Mål! Mål! Jag visste det! Kolla om du kan göra om det. Okej. Redo, Kalle? Den här gången kommer den inte förbi mig. Åh, vänta! Ett ögonblick! Hej, Harry! Hej, Fanny! Åh, wow! Vad är det med dig? Det var ju bara Harry. Du vet hur gärna jag vill bli brandman. Och det kan du bli när du blir äldre, Kalle. Jag vill bli det nu! Vart ska du? Titta på såklart! God morgon, Tina. Hej, Anna. Vad är det, Tina? Har det hänt något? Ja, det har det faktiskt. De är nog försvunnen. Åh, nej! Hon är min favoritkisse. Vad hände? Hon försvann efter frukosten. Och sen var jag tvungen att gå till jobbet, så jag hann inte leta. Ja, men då åker vi och leta nu. Om någonting händer kan vi rycka ut därifrån. Vilken bra idé, Ted. Är det någon där inne, Max? Nej, alla sprang ut så fort de märkte att det brann. Åh, bra! Wow! De kom tillbaks. Du, Kalle! Det är din tur att stå i mål! Jag ska till brandstationen och prata med Harry. Vi ses! Oh, han är hopplös. Han är Kalle. Jag har letat överallt. Hon är inte inne och inte i trädgården. Hon kanske är i någons annans trädgård. Så vi kan knacka på oss några andra. Kom igen, Harry. Berätta. Hur blir man en bra brandman? Ja, en bra brandsoldat måste kunna göra allt möjligt. Som... Vad? Vad? Som vad? Som att lyssna. Vad var jag nu? Just det, ja. Till att börja med måste man kunna sikta rätt med en brandslang. Det är inte så kul utan Kalle. Men tack! Du vet vad jag menar. Ja, men det är svårt att vara arg på honom. Han är så inne på att bli brandman för tillfället. Det är kanske bara en fas. Åh, hör du dig själv? Du låter som mamma. Ja, ja. Och du låter som Martin. Åh, kolla! Hallå där, kisse. Hej! Åh, hon är så gullig. Gillar du en fotboll? Typ, va? Vad söt hon är. Jag undrar var hon bor. Åh, vad tråkigt att höra, Tina. Är hon svart och vit, sa du? Vänta, jag såg en svart och vit hund för några minuter sen. Men ingen kattunge? Nej, och jag såg en ekorre uppe i träd förut. Men ingen kattunge? Nej, tyvärr. Jag tror inte jag har sett dem ännu faktiskt. Men jag lovar att jag ska hålla ögonen öppna. Lycka till! Vad gör vi nu? Jag tror hon har gått längre bort. Vi testar en annan gata. Du måste försöka stå still ibland, Fanny. Hur ska jag annars kunna träffa? Hallå! Tack ska du ha, Kalle. Förlåt, Tom. Förlåt, ledsen. Det hoppas jag. Nu måste jag gå och hänga mig själv på tork. Jag kanske borde även någon annan brandman syssla. Det är nog säkrast. Vad i all världen? Harry sa att en brandman måste vara vältränad. En bit kvar då. Så jag kan se. Wow, vad hon klättrar. Den har kommit väldigt högt nu. Kom då, kisse. Kom ner då.
Jag kommer inte hitta henne. Ge inte upp än. Det finns fortfarande chans. Har du något foto av henne? Ja, det har jag faktiskt. Du kan göra några affischer och sätta upp. Då kanske någon kan minnas något. Okej. Vi gör ett försök. Ja. Hon är nog fast. Hur ska vi hjälpa henne? Vet inte. Åh, där är Max. Han kanske vet. Max! Kom nu, Scoot. Det är en katt som sitter fast i trädet. Kan du hjälpa oss att få ner den? Wow, den är verkligen högt upp. Ett jobb för Fanny skulle jag tro. Ja, just det. Hon kan lyfta ner den från korgen. Max till Björne. Björne här. Jag är i parken, Björne. Det är en katt som har fastnat i trädet. Väldigt högt. Jag tror det här är ett jobb för Fanny. Inga problem. Hon dyker upp strax. Tack, Björne. Fanny kommer om en liten stund. Tur. Var inte rädd, Kisse. Du är snart nere. Oh. Redo, Fanny? Redo! Då kör vi då! Åh, ni åkte utan mig. Hallå, Tom! Harry, vänta på mig! Hurra, de är på väg! Vad synd att Kalle missar det här. Han kanske följer efter dem. Ha! Oj! Katten är där uppe! Inga problem, den är snart nere. Men, var är Fanny? Va? Fanny? Fanny! Hej allihop! Jag är den nya Fanny! Kalle! Vad 17 gör du där uppe? Och var är Fanny? Ingen aning! Jag kollade bara runt lite och plötsligt körde Harry iväg! Kalle, du får aldrig någonsin hoppa upp på Harry. Särskilt inte i korgen, utan att fråga. Förstår du det? Förlåt, Tom. Men jag kollade att Fanny var redo. Ja, Kalle, du är för mycket. Snälla, får jag rädda kattungen? Jag har jättebra hand med djur. Kolla! Kom, lilla kissen. Kalle är här. Ni åkte utan mig. Kalle, vad är det här? Du ska precis rädda en kattunge, Fanny. Förlåt att vi åkte utan dig. Jag förklarar sen. Åh, ni har hittat den. Då blir Tina glad. Tina? Hur så? För att det där är hennes lilla domino, tror jag. Hon har letat efter den hela dagen. Visste du inte det? Så. Hej, Max. Nej, är det sant? Åh, jag hoppas att Jenny har rätt. Jag kommer med detsamma. Domino! Tack så mycket, Fanny. Och tack allihop för att ni hjälpte till. Det var spännande. Men jag var nog inte vidare bra på att rädda Domino, va? Fortsätt du att drömma om att bli brandman, Kalle. Under tiden kan du spela fotboll och ha kul precis som alla andra ungar. Och du hoppar inte in i Fannys korg igen utan att fråga, va? Tänk om vi behövde vatten och Fanny var inte där. Jag vet. Förlåt så jättemycket. Jag håller mig till fotboll tills jag blivit stor. För jag är den bästaste fotbollsspelaren i hela världen. Kom igen, nu spelar vi. Hurra! Oops. Hehehehe.